Vi ska ta och prata mer med er och vi ska ha flera frågor från våra tittare. Men vi ska göra ett litet besök, för det är nämligen så att Västgötska nations manskör sprider stämning i juletid. Vi var med när kören på ett coronasäkert sätt gästade Lillsjögårdens äldreboende i Almunge i Uppsala kommun. Det är fantastiskt fint att få åka runt. Jag kanske ska ta av mig den här. Vi har då i samarbete med Uppsala kommun så åker vi runt på ett 30-tal boenden i Uppsala kommun då, eller Uppsala med omnejd kan man säga. Staffan var en stalledräng. Han vattnade sina fålar fem. Irra, irra, iralla det rara. Hejsan, låt oss lustiga vara. En gång jul om året bara. Sjungfade dunderliga dullande. Och hur gör ni för att göra på ett säkert sätt då i coronatider? Nu har vi flera bilar, så vi sprider ut oss, även om vi bara är 8 sångare, så sprider vi ut oss på flera bilar. Och så har vi fixat de här munskydden som vi kan ha då bara för extra. Och så sjunger vi ju då med ungefär 2 meters avstånd här mellan åt alla håll och utomhus såklart. De blir ju så himla glada för det. Så det uppskattas. Mm. Ja, vad säger ni? Det går att göra det på ett säkert sätt ändå. Ja, jag blev lite rädd när jag hörde att vi skulle få höra en kör. Därför ja. Det har varit tyvärr en av de mekanismerna som vi har spridit sjukdom på. Men det här såg ju trevligt och fint ut. Mm. Du satt och räknade också till folk? Nej, jag observerade avstånden och munskydden. Det var bra.